Hej och välkommen tillbaka till kanalen får jag väl säga. Och har du inte varit här förut så Pontus heter jag. Och här på kanalen hittar du lite allt möjligt. Allt ifrån lite köp och sälj videos, lite olika projekt. Det behöver inte vara bilar heller för den delen. Det kommer garanterat komma mer, så att se till att trycka på prenumerera-knappen så att du inte missar någonting. Men idag ska vi fokusera på ett verktygstest tänkte jag. Jag kommer precis från Biltema nu och har varit och hämtat en motorlyft. Vilket jag behöver för att lyfta ur motorn på Suzuki. För att jag hade faktiskt ett spel i taket ute på uteplatsen förut. Men det har jag plockat ner för att jag gjort det mer till just en uteplats. Med grill och bord och blommor och så vidare. Så jag tror inte sambon uppskattar ifall jag hänger upp spel i taket och börjar lyfta oljiga motorer där med hål i blocket. Så att därav att det varit ett köp av en motorlyft helt enkelt. Och jag kommer klara mig med den lilla modellen som sagt. Den lyfter 1000 kilo och den kostar som sagt 1999 kronor. Så att jag har inga jätteförhoppningar vad det är för någonting. Jag hoppas på att han inte sjunker för mycket hydraulkolven. Och att han är någorlunda avvägd så att han inte känns tippvänlig helt enkelt. Och att han är någorlunda lättrullad. Men nog pratat nu. Nu ska vi ta och plocka upp den här förpackningen och se vad det är för någonting. Om det är någonting att hänga i granen överhuvudtaget eller om det blir en resa tillbaka. Till Biltema, att de får behålla skiten helt enkelt. Men, nu kör vi. One hour later. Ja, vad ska jag säga? Lite onödigt mycket pill kanske med i ihopskruvningen. Det var mycket små skruvar och det var brickor och det ena och det andra. Det tog längre tid än vad jag trodde. Inte för att det var svårt, men det var ju onödigt att det inte var svetsade muttrar i själva i balkarna. Så man slapp krångla så hemskt. Men nu är den ihopskruvad. Det enda som saknas är en fjärde bricka. Men jag kommer i alla fall byta ut de här bakre muttrarna och brickorna. För de kommer gänga ut sig oavsett, kan jag säga. Redan nu mot låsmuttrar istället så att de inte rör sig så mycket. För att de här är till för att ska kunna fälla, och då tänkte jag visa hur man gör. Man bockar ur spärren. Sitter vanlig bara genomgående en sprint och så en lås en liten låspinne helt enkelt. Sen fäller du upp den. Och så i med så, och så i med spärren, sprinten på andra sidan, precis lika som när man nere så att säga. Sen så kan du ju såklart sänka ner kolven till max. Så. Sen kan man som sagt fälla upp hela anordningen så att den blir. Då tar det inte så himla mycket plats. Då kan man ställa in den i ett förråd eller längst in i garaget. För så ofta använder man inte en motorlyft. I alla fall inte jag. Så att, nej, det var ju en praktisk funktion. Helt klart. Och om du undrar varför jag är röd i hela ansiktet. Ja, jag har bränt sönder mig. Och det är svinhett här inne.
Det har varit så här 25-30 grader varmt nu flera dagar. Jag håller på och kriverar här i garaget. Det är så jävla uppeldat här så att ja, jag finner inga ord. Men nu ska vi lyfta motor, tänkte jag. Här. Två grepps. Känns som att köra hoj. Sen går ju som sagt pinnen plocka lös. Finns det ju ställe för den. Så. Och så tänkte jag att vi ska ställa ut den på 250 kilo. För det väger han ju inte, lilla Suzuki-motorn direkt. Och sen ska vi som sagt mäta hur länge han orkar stå. Om han sjunker någonting. Hydraulkolven. Så. Vi börjar med att ställa ut den. Så där, nu är han på längsta läge så att säga. Och jag hissar lite grann. Kör vi in. Repen man nylackade kåpan. Typiskt. Höjde jag för mycket istället. Så. Jag måste säga att det var ganska smart vred på hydraulkolven. Det var inte sån här som man rattade upp så han släppte trycka alltihop på en gång. Utan man, ja, det var en ganska finkänslig liten sak. Får man ändå säga. För briser. Så, nu kör vi. Nu får vi se om man hänger kvar eller inte. Som sagt, nu är han på läge längst ut. Måste byta hand så nu. Han lyfter i alla fall. Så, backar vi ut den. Så där. Nu står han på 1,40 från golvet. Kom ihåg det här nu. 1,40. Nu låter vi tiden gå. Ja, nu har det gått 45 minuter och nu ska vi titta. Har den sjunkit? Nej, den står fortfarande på 1,40. Då är ju frågan, skulle jag rekommendera den här lyften? Ja, absolut. För att han, nu har han stått i 45 minuter på tyngsta, eller läge längst ut som tar 250 kilo helt enkelt. Det blir mest belastning där. Och han har inte sjunkit någonting i hydraulkolven, så att, det är bra. Det är positivt. Och den verkar lyfta ganska högt. Så att, ja. Nej, rekommendation. Köp den här om du har ett hobbygarage och inte lyfter allt för tunga motorer helt enkelt. Jag kanske inte skulle lyfta en stor jäkla blytung Jänke V8, men för en liten Suzuki Samurai då går det alldeles utmärkt. Eller små Fiat-motorer eller ja, en vanlig bruksmaskin helt enkelt. Då funkar han klockrent. Så att ni kan absolut köpa den med gott samvete. Hur som helst, det var allt för den här gången. Prenumerera gärna och gilla videon, annars behöver ni inte göra någonting. Ha det bra. Tjingeling. Hej.